till start. Där är bilen släppfältet. De är iväg i V86, tredje avdelning. Invändigt nummer 1, Call Me Fancy. På utsidan 3, Make More Cider. Längre ut nummer 5, Reja. Galopp 13, googla in. Galopp i starten 2, Wingate Ellen. Markförlust även 12, Timoteis Godis. Och nummer 14, My Little Sparrow. I ledningen är vi strax ska ur den första svängen. Diskvalificerad nummer 2, Wingate Ellen, Marcus Eliasson. Ur den första kurvan nummer 3, Make More Cider i ledningen via tredje avancerar 4, My Choice. 500 meter på 11,8. 3, Make More Cider tar emot 4, My Choice som går ner i rygg på ledaren. Tredje invändigt och 1, Call Me Fancy. Först i andra spår en bit ner, där har vi nummer 5, Reja. Följer sin rygg i andra utvändigt av 6, Donkey Ixy. Längre ner som trea i andra spår finns nummer 8, Nunna. Fjärde utvändigt 15, Lutetia. Ur den andra svängen med nummer 3, Make More Cider i ledningen som närmar sig 1000 meters passeringen. Kommer dit på kilometertiden 14,2. Via tredje nummer 6, Donkey Ixy, som är på väg fram först i andra spår. I vida spår har vi också 15, Lutetia. Tre hästar är bredd ut på slutrundan. Nummer 15, Lutetia, tar sig framåt via tredje spår. Är på väg fram utvändigt om ledande 3, Make More Cider. Landar där nu när vi har knappt 900 meter kvar. 3, Make More Cider leder. 15, Lutetia utvändigt där bakom på innerspår. 4, My Choice. Andra utvändigt då för 6, Donkey Ixy. Tredje invändigt 1, Call Me Fancy. Tredje utvändigt 5, Reja. Från kön avancerar nu nummer 9, Made in Sweden. 1500 meter på kilometertiden, 14,8. Här kommer nummer 9, Made in Sweden, via tredje spåret framme som 3-4. Samtidigt som 3, Make More Cider, går in i slutsvängen med 15, Lutetia på utsidan. Fortsatt via tredje, 9, Made in Sweden. Med där bakom också som 2 i tredje spår, 8, Nunna. Grepp i andra spår med 300 meter kvar för 15, Lutetia. Här kommer 9, Made in Sweden, fortsatt i tredje spår. Inför upplopp med 15, Lutetia ledningen, 9, Made in Sweden tar över. Galopp 15, Lutetia. Det är grepp för Kim Eriksson och 15 och nummer 9, Made in Sweden. Som har mindre än 100 meter kvar och allt klart även om det kommer bra spurter bakifrån. Nummer 9, Made in Sweden. Diskvalificerade hästar, nummer 15, Lutetia och nummer 11, Kom Leia.
Resultat lopp 7 på Åby, V86 3, V4 2, V3 1 här på Åby. HMP Els lopp diamantstoet försök 2, här segrade nummer 9 Made in Sweden och Kim Eriksson. 2 blev 8 Nunna, Christian Krakiolo, 3 nummer 10 Greta Sila, Stefan Söderqvist, ordningsföljd 9, 8, 10. Segrande Made in Sweden är uppfödd av Ann-Sofie Johansson och Anders Fransson, ägd av Evelina Johansson Kalmar som också tränar i sulken Kim Eriksson. Ner till vinnarcirkeln, varsågoda. Made in Sweden? Ja. Är du Made in Kalmar? Nej, jag är Eksjö tror jag. Eksjö? Ja. Vem är du och vad känner du just nu? Jag är Evelina och just nu så vet jag inte. Jag har så mycket adrenalin som jag fick på upploppet så jag bara... Vad händer i kroppen när man får adrenalin? Jag skakar i blackout i huvudet. Jag vet inte riktigt vad. Hur tränar du hästen? Jag kör mycket intervaller. Jag kör långsamt i skogen. Jag tränar med något som heter ekoiband. Vad är det? Det är ett band som man har under magen och bakom rumpan för att träna upp ryggen och bakknäna. Styrketräning kan man säga i princip. Jag har aldrig hört talas om. Jag tycker ändå trav är rätt så kul. Det är lite vanligare i ridvärlden. Det är väl på väg in i travvärlden lite mer. Du har precis vunnit 125 och så 10% till 12, 137 500 kronor. Det känns som vi står på bingolotto. Hallå eller? Ja. Vad ska du göra för alla pengarna? Göra något roligt för mig själv. Vad gör man då? Åka iväg på semester kanske. Göra någonting en helg eller något. Slappna av lite grann. Stort grattis. Tack. Are you made in Norrköping? I don't know. Maybe I'm made on a Finlandsfärja, perhaps. Or maybe Gotlands båt. Det är nog hetaste tipset. Men jag vet inte. Det där är ju ämne för en helt annan, ett helt annat forum egentligen. Vad säger du om Made in Sweden? Jag har kört den här flera gånger och det har faktiskt gått rätt så bra tycker jag varje gång då. Men det har ju varit i helt andra sammanhang så att det var en glad överraskning för mig att det räckte så här långt. Sen var ju känslan under loppet att vi skulle kunna vara med efter att det varit lite stafettkörning och så vidare där framme. Och vi behövde bara köra en gång. Känslan när jag vred på var ju givetvis att det skulle kunna bära ganska långt. Men hon var väldigt duktig som fick gå ändå i tredje spår runt hela kurvan också. Och så där. Hon förtjänar att vinna det här. Stort grattis. Tack. Och HMP El är här också. Varför är ni Göteborgs bästa elfirma? För vi är bäst helt enkelt. Sätter ni den jordade kabeln på rätt ställe alltså? Oftast. Hur är det travintresset? Blir bättre och bättre. Vi är här ganska ofta. Så mer och mer. Kul att ni är här. Ja, tack för det. HMP Els lopp vinns alltså Made in Sweden som tränas av Evelina Johansson och körs av Kim Eriksson. 1:45 kvar till den fjärde avdelningen på Solvalla.